Någon som försöker göra sig rolig. Det är vid frukosten det visar sig. Vad bra. Om det är rätt eller om man bara reser sig upp och går. Inte det. Gå. Nej, trots att du sörplar. Och trots det där. Ja, jag vet ju vad du gör med händerna. Vill du bli chef så är det bara en säng och en. Alltså den här smörjan hänger ju över. Speciellt som man ser ut som du. Jag förstår inte vad mitt utseende har med det här att göra. Ja, men det är någon som är svartsjuk, förstår du? Lyssna här. Han är prydlig och fager, bor i kaptensbocklager. Ska du inte fråga om jag har lust att följa med dig? Nu kan du tro något sånt om Carl. Man skulle aldrig föra dig bakom ljuset. Ja, du får ursäkta, men jag tror faktiskt mer på silver än på Carl i det här fallet. Silver? Men nu förstår inte jag hur du tänker. Men du kommer att förstå när du får se.